Känn skillnaden med en greppstrumpa från Skillsocks. Använd rabattkoden på skärmen så får du 20% rabatt på ditt köp. Länk i beskrivningen. Hans Klassen, Martin Olsson med högerhand. Ja, då är det 1-0, Martin Olsson. Oj, en pass. Ingersson, och så har vi 1-1. I den här situationen. Filmning. Och får ett gult till här för sitt firande. Och därmed får han sätta sig om där. Ja. Igen. Tidigt inlägg. Toivonen. Yeah! 2-1 till Hamilton genom Ola Toivonen. Jävla mål. Ja, Hugo. Vasvic. Yes! 2-1! En god Bill Vasvic. I den 84:e matchminuten. Och han har den i den bortre bugaren. Storleken Olof tog hela matchen de första 90 minuterna. Jag kan ta det här först. Kommer Vikingar i en situation och då gör de 2-3 i den 93:e spelminuten. Fin prestation, spelar loss den och det är jätteläge och det är mål. Det är Gunnarsson som ger Vikingar ledningen med 1-0 efter Poniets fina förarbete. Kese Thelin, det där är bra. Birmacevic, är det som har möjlighet och det är 1-1. Ja, du sa det. Ge inte den här spelaren utrymme rätt väl, då brukar det smälla. Vi har 1-1 på Island. Ja, det där är bra boll. Har vi nytt läge och så är det Beimo som är 2-1. Det är Malmö som har vänt bollet under läget till 2-1-ledning. Det är Felix Beimo som gör målet i 44:e minuten. Peña mot Beimo. Det var bra lirat och det är mål. Och det är 3-1 drömstart för Malmö FF Christiansen som gör mål igen. Som inte hittar rätt med passningen till Peña, så är det läge för Hansen och det är reducerat. Det är 2-3 i Reykjavik. Som sagt, det går inte att koppla. Får tillbaka den här Bunjed, lättar in den och det är mål! Det är kvitterat, 3-3 i Reykjavik. Gunnarsson med sitt andra mål. Mot klockan och blåser där av och ja, det slutar 3-3 med Malmö. Fixar avancemanget, men det kändes att det var med nödrop till slut. Toja Ikova antrajame UEFA Čempionų lygos. Ola Toivonenas dar vienas. Patyrusi pavojingas ataka prie ojojoj vartų. Čia Bergeto perdavimas į baudos aikštelę ir smūgis virš vartų. Čia galimybė Bufas ir smūgis į vartus dar kartelį. Ir kaip čia sekasi dabar? Gal jūs jokaujat, gal jūs jokaujat. O dieve. Dar, nežinau, 2-3 momentai 100%. Dar vienas bandymas ir dar kartą gerbti savo komandą Johanas. Puikus perdavimas, puikus atakos krypties pakeitimas. Jo, Fabianas Orega, dar vienas jo smūgis ir vienas smūgis. 49 minutė, oi, koks Fabiano Orega smūgis, įspūdinga. Ir į gang į detta. Grønvita Sagiris, himmelsblåa Malmö FF. Han ska prova på distans och det är en fin räddning av Gatmova. Sedan Toivonen, provar han, det gör han. Fint. Den där är inte... Upp. Kommer en mot en läget, Knutsen och Ossi och Ossi. Och då har vi 1-0 för Zalgiris. Aj, aj, aj. Nej. I den 30. Mamic på vänsterkanten, då är det 3-3 i mitten. Aj. Och då kommer 2-0 till Zalgiris i form av...
Karvinen kan ta den igen. Så får man frispark med sig. Hey, och så knutfäste. Aj, Anders får jäkelen. Aj. Ska vi se vad som händer här? Är det så att Anders Kristiansen kan... Sen vi kan få se situationen igen. Tyvärr. Aj. Då får Anders Kristiansen rött kort. Han får sin andra varning. Ja, där är det förkunnat. Nej, eller? Oj, straff! Vi utbredde öppna för andra spelare. De kommer att frisa i snett in i bakgrunden. Ja, det är det! Isak Kessel till in! Viktigt, här kommer situationen. Ola Toivonen. Ola Toivonen. Är det något stort som att möta? Det är oerhört misstänkt och offside-läge. Sissi som är snabb. Buya Turay kommer i mitten. Alldeles öppet. Och där har vi ledningsmålet för MFF. 1-0, 4-0 totalt på den där snabba kontringen. Sissi på väg igenom igen. Här går undan. Passningen mot Toivonen. Och då har vi 2-0. Det går alldeles för fort för hemmalaget Dudeläng just nu. Kan det bli av det här? Agovic mot bortre, den träffar faktiskt stolpen. Kirsch. Och här nytt skottläge och nu är det reducerat. 1-2. 1-5 totalt. Aj. Det där kan gå illa. Här kommer nästa skott i mål! Det är 2-2. Sinani slår till. Efter ett jättemisstag i backlinjen. Sätter pipan i munnen och förkunnar att MFF är vidare med 5-2 sammanlagt. Uzak mesafe, yerden pass, dönüş ve vuruş. Maalesef top filelerimize gidiyor. Erdoğan, Ulbeştat. Şimdi Uğur Çiftçi. Şimdi orta kafa. Gol! Gol. Oyuncu var Sivas Spor'da. Zeydan bırakıyor. Şut geliyor maalesef. Kristiansen ortasını yaptı. Ceza sahası içinde. Şut ve top ağlarda.